mera sen av den, men... En lite mindre ryggsäck ska det här bli. Så kommer de här att vara där. Kan du borra en faktiskt kan du såga av en bit? Har en bits kvar här eller? Där kanske. Ja, jag ska bara skruva fast den här så kan jag hjälpa den. Jag behövde den nu. Så, nu. Ja, jag måste bara dra fast den här då. Så att den sitter tills jag ska ta nästa. Nej, jag tog den. Okej. Så, nu har vi 2 likadana såna här, hoppas jag. Som stöd, det var bra. Så kan du bara fast. Vända på den åt andra sidan. Du kan få låna min lite grann om du vill. Vilken? Den här. Du kan inte göra en till också. Va? Du kan inte göra en till också.
Kan du hjälpa att ta bort det här? Mm. Mm. Kolla. Elefanter brukar vara stora bitar och långa. Hasselnötter är väl inte de. Nej, från blandpåse. Det blir bra. Mm. Där kan ju häfta fast så länge. Jag ser någonting. Hallå? Ska den sitta där? Sitta där?
Med han. Jag ska hoppa upp här. Så. Han förstör. Jag vill ha en annan låda, tack. Får bara sy bort lite. Det tog för dem. Hej då. Klättra.